Hej, lite ofrivilligt lyckades jag hamna i Berlin på jullovet. Jag ska berätta mer om det sen. Och då passar jag på att gå till den här muren, Berlinmuren. Det är en del som finns kvar från en lång mur som gick och delade Öst- och Västberlin. Vi kommer prata lite mer om det också sen i skolan. Och under filmkollen här nere så är det lite frågor där du ska få räkna lite om saker som har med muren att göra. Så svara på frågorna i filmkollen så ska vi räkna och prata vidare om muren sen.